Hej, kommer snart. Vänta, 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 vänta. Ska bara kolla en sak här. Hej! Kan du hjälpa till? Alla tomtenissor och tomtenissa har fullt upp redan. Här anmäler man sig. Låt spelet börja! Jag har kallat hit dig för att det snart är julafton. Och jag vet att det fortfarande finns barn vars önskningar inte har nått Nordpolen. Du måste besöka ett av dessa barn och sen leta upp det som behövs för att uppfylla önskningen. Försök att komma ihåg de saker du passerar på vägen dit. Kanske de kan komma till användning. Ja, då var det dags att slå med tärningen. Det verkar som att barnen som byggde snögubben inte hann sätta dit någon näsa. Här får du en morot. Gå dit och hjälp till att göra snögubben färdig. Grattis! Här får du något riktigt magiskt. Tid- och rumpulver. En enda nypa är allt som behövs för att du ska kunna förflytta dig vart som helst. Men kom ihåg, inget slös. Använd det bara när du verkligen behöver det. Skynda dig till barnens hus för att hämta... Men titta! Här bor ju en massa barn. Passa på och fråga vad de önskar sig. Jag önskar mig ett eget rockband. Och skulle... Titta, en övergiven kälke. Då kan du ju spara lite tid. Visa vägen med muspekan så att du inte krockar med något. Under annonspelarna finns det en hemlig väg. Thank you.
Aj, aj, rätt på rumpan. Upp igen. Oj, oj, nu behöver jag din hjälp. Tomtenissan Ellen, som en riktig glufsgris, har smugit in till godisaffären för att tjuväta igen. Det duger inte. Du måste få ut henne. Se så, skynda dig iväg du också. Men vad är det där för latkorv till isbjörn? Typiskt Polarexpressen. Försök locka hit honom med lite fisk. Titta! Visa vägen med muspekan så att du inte krockar med något. Nu får du faktiskt ta snabba på lite. Vi har... Titta! Visa vägen med muspekan så att du inte krockar med något. Gå hem till Nordpolen. Tomten väntar på dig. Hej och välkommen. Nu vet jag någon som kommer att bli glad. Ja, vad glad jag blir. Men som jag brukar säga, innan julen bör vi ila, efter blir det tid för vila. Det finns faktiskt fler barn där ute. Du kanske skulle ta en runda till.